Nej men välkomna tillbaka till min kanal, ska ni vara allihopa. Hoppas allting är bra med er, med mig är det kanonbra. Idag så ska vi inte köra ett skräckspel som jag brukar göra, eller reaktion, utan vi ska köra Whittle Mistakes. Det ser ut som att det är någonting som har med små bebisar att göra. Jag vet inte någonting om vad det är, men vi kör väl igång efter att ni har prenumererat på min kanal. Gör det nu. Tack, då kör vi igång. Hej hej. Hello, sweetheart. Hey! Welcome to my playpen. Hey, hey. I'm Mother, and I'm your tour guide to say, we have no time to waste, so go ahead and ignore those other babies. Ignore dem, de är ju like superstarka. Kolla! So special that de I verkar vara väldigt speciell. Than they did. So go ahead, crawl on through that holder. Vilken holder? Jag vill också kolla nu, kolla på mig, kolla på mig. Men kolla nu, kolla när jag går på toet där. Kolla nu när jag går på O. Nej. Okej, sluta där då. Du, jag är före dig. Jag kommer före dig. Jag är snabbare. Oh, jag är resan. Jag är snabbare. Kolla, oh, jag är så mycket snabbare. Jag är så snabbare. Oh, jag är så snabb. Oh, vad snabb jag är. Oh, jag vinner. Ha, han gav upp. Wow, that's very impressive. Oh, jag vet. I am impressed. Jag med. Given how easy you made that look, this next part should be no problem. Just go ahead and make sure you walk faster than the rest. Okay. Nej, har ni redan börjat? Kolla nu. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Whoa, you won? Tack. Wow. Oj, that's impressive too. Good thing, because you'd have been murdered if you didn't win. So, good on you. Oj! Oj! Jag hade tur. Men då kör vi nästa här nu då. Find the correct path. Okej. Okay. Och hoppla! Oj, oj, oj. Hoppla. Och hoppla! Aha! You might be wondering why, as a baby, do I need to navigate these balance beams? Oh. Shit. Tony, why do we put these in? Can you say I don't even care. Do you figure it out? Foreshadowing? Foreshadowing. Haha, nej! Okej. Okay. Jag är en expert på det här. Jag är expert på att vara bebis. Jag har varit det en gång i tiden. Och jag var så grym på det då, jag kommer vara grym nu igen. Och hoppla! Och hoppla! Nej! Aha, jag kan gå upp här. Och hoppla! Och hoppla! Och hoppla! Och hoppla! Nej! Nej. Oh, hoppla. Hoppla. Nej. Nej. Hoppla. Hoppla. Jag gillar det. Hoppla. Det här var ju superlätt. Och hoppla. Och hoppla. Och hoppla. Hahaha. Första försöket. Now we'll test your logic. See those platforms? Well, right. I know you like climbing so much, so let's go. Go ahead. See what's up there. Okay. Hoppla. Hoppla. Jag tycker den här hoppla, hoppla, hopp. Och hopp. Ah, jag behövde inte ens hoppa. Vad smart. Ah, jag behövde hoppa. Okej. Okej, då vet jag. Då behöver jag hoppa på. Hopp. Hopp. Där behöver jag ju ta ett mega hopp. Så vi kör ett hopp och så. Haha. Oh. Haha. Haha.
Ja, men titta här då. You made it to the top, but how to get down? Whee! How fucking dumb. Why would you do that? Okej, det var kul. Okej, då ses vi där uppe på toppen igen när jag kommer dit. You made it to the top, but how to get down? Så kanske? Haha, fan, jag är smart. Oh, what do we have here? Could we have a little genius in a making? No, a genius would have gone around first. Ja, men nu ville jag att jag skulle klättra upp på toppen. Jag kunde gått runt om jag ville, men det var du som ville det. Nu kör vi bowling! Åh, kom igen då! Oj, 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 oj! Nej, kom till bowling! Those are mother's dolls. Please don't hurt them. Nej, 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 nej. Absolut inte. Kom igen då! Kom igen då! Score! Nu då? Vad är det här? Trampolin? Whee! Hoppsan! Ohopp! Ohopp! Aha! Ohopp! Whee! Whee! La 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 la! Whee! Hoppsan! Tony, darling, keep the gin and tonics coming. Oh, you made it. Good job. Keep going. What the heck? Those are the signature Mother Corporation fun juice box things. Please, okay. Have a drink. Okay. Glug, glug, glug. Nej, okej. Don't trust the nonty. We call this the don't get knocked into the spiked pit area of the nursery. Ow! Okay. We call this the don't get knocked into the spiked pit area of the nursery. Är det kolla? Aj men. Skojar du med mig eller? Nu så. Åh, nu fick jag energi. Nu kör vi. Nu vinner jag. Kolla nu. We call this the don't get knocked into the spiked pit area of the nursery. Första försöket. Det här är första försöket. Ha, första försöket. This part combines my two favorite things: getting impaled and furious bouncing. Good luck. Tack. Okay. Mother. Okay. Wee, wee, wee. Haha. Enkelt. Wee. Ja, okay. Gick inte så fort. Yay! You did it. Tack. Stjärna! Är det jag? Är det jag? Är det min? Är det min? Är det min? Är det min? Är det min?
Well done. Tack. Seems the playpen was no problem for you at all. I think piece of kid. Crank it up a notch. See how the real world does it. Welcome to the sandbox. Quite ominous, I know. Just head towards the big bear. He's dying to meet you. Oj! Jeho! Du kan springa också. Oh! Oj, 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 oj! Okej, jag måste komma till mig genom dem då. R to roll. Men här... Det. Simpelt, vet du. You know you're cheating, right? You're supposed to go through, not around them. Vem bryr sig? Jag är ett barn eller lite bebis. Jag gör vad jag vill. Hä? Oh! Cue to diaper glide! Awesome! Nej. Hoppsan. Hej då. Vad är det här för spel? Haha! Jag överlevde. Aj. Vad är det där? Nej, vi får köra en gång till. Vi måste vinna det här. Hur ska jag göra det här nu då? Nej. Ja, det går ju... Hej. Vad gör vi? Okej, man ska ju ta så högt upp man kan komma. Så högt upp kommer vi. Rolling air for distance. Men säg det då. Okej, vart ska vi nu då? Vet rätt ner före, jag vet inte. Måste börja om igen. Det är bra. Hur rullar man då? Du. Nej. Au. Okej, jag ska klara detta. Jag ska klara det här. Ska dit bort så att... Nej! Nästan! Jag skulle hit bort. Den nallen är oroväckande faktiskt. Eller?
Jag kan gå till kärlekstunneln. Aj! Rätt in i näsan! Jag kommer rätt in i näsan först på den och nu rätt in på fossingen. Haha! Jag tror jag fuskar lite. 599 set. Hallå, björnen! Åh, flygplan! You're not supposed to go that way, but points for ingenuity. Men jag är smart! Du sa att man ska tänka logiskt och vara smart, och nu var jag smart. Jag struntar ju alltid där. Så jag struntar i allting. Jajamän, jag kan. Can't read, you suck. Jag har ingen aning om vad det står. Cry baby. Leksaker. Pure, mature, free human. Can't talk, jo det kan jag, det är jag så duktig på. Det var skräckspel. Jag visste inte att det var ett skräckspel. Jo du. Oh, you found my little friends. Nej. Woohoo! Look at you, little baby Anna Jones. If you get past this next part, maybe we'll get you a cute little hat. Of course you're not going to, but that's the point. Jag vill ha en fin hatt. Your little mistake. Jag är inget little mistake. Hej. Då går den här vägen. Nej, inte jaga. Jag klarar inte av att jaga. So determined. So resilient. Admire. Yeah, but futile nonetheless. You see, you reach the convergence well, fate the final stop on the train to inevitability. Quite the anomaly you've been, my love. A delightful scratch, but now, in a reluctant, neo-wits, I present to you Clarence. Japp, då har jag spelat igenom prologen av Whittle Mistakes. Det var lite småroligt, man kunde göra lite egna grejer om man ville och ändå följa det som att det var rätt kul här, men gillar ni det? Glöm inte att gilla den här videon, prenumerera på min kanal och kommentera lite ner för vad ni tycker och tänker och hur ni mår och allt det där, för jag gillar att läsa kommentarer. Så ses vi i nästa video. Hej då!